Hej och välkomna till Saltalten med mig, Valifo och... Spelmajse! Okej, du får prata lite högre idag, Spelmajse, för man hör... högre då! Du får höja din mic kanske. Höj min mic! Okej, lugnar du ner dig. Vi racear mer, och det är, vi är fyra personer igen. En person är väldigt långt bak. Vad suger. Ja. Förresten, joina vår Discord-server där nere. I beskrivningen. Jag har fått nya personer. Vi ska inte nämna deras namn. Vi ska döda han. Nej, vi ska inte döda honom, men vi ska krossa honom. Vi måste tyda. Haha! Krocka i honom. Nej, jag är framför honom. Hur ska jag krocka i honom? Vad fan! Jag stod off! Han är rakt i stjärten på mig. Got it. Nej. Don't be shy. Cause I can tell you why. Bam! Valifo vann. Han bara woho. Nu kör vi motorcykelrace, det är jag bäst på. Oh yeah. Det där var en bra spot. Yeah! Det där var en bra start på dagen. Oj, nu löftar de. Sämsta fucking... Oj. En person löfta. Liva. Och jag är frisk nu förresten. Vad så att ni vet. Oh, det visste inte att jag, Walter. Nej, jag glömde säga det. Hostade jag direkt efter. Gud, det, nu laggar det som banankaka. Med smör. Och ni vet ju hur mycket det jag lagar. Du lagar som banankaka och ändå kommer du före mig. Gud vad det laggar. Det är naturen. Alltså du gör verkligen alltid curve boost. Nej, jag slipstreamar. Vad är det? Skit i. Nu curve boostar vi. Vänta. Och. Jaha, det är inget gupp. Nu! Curve boost! Yeah! Är det därför alla GTA-spelare bara typ? Ja, vrider bilarna. Fan, i kukskit. Ja, lugna ner dig nu. Det där var ett ord som inte får sägas. Då får jag en copyright strike. Nej, jag får en varning. Ingen sån där ord. Han har disconnectat typ. Han har ragequittat. Vad händer om du får tre varningar? Då stängs min kanal ner, tror jag. Och nej, Walter, hur många varningar har du? Noll. Jag har bara copyright strikes. Miljontals av dem. Nej, bara typ 20. 50 sa du till mig, va? Ja, jag vet inte riktigt hur mycket. Nej, Walter, akta, vi kan få copyright strike för att säga att vi har copyright strike. Ja. Ah. Nej, vi kan få copyright strike genom att göra så här. On the street and sweetheart. You know the rules and so do I. Never gonna give you up. Ja, det är den låten. Curboost. Curboost. Woo! Oj, hej, tjena. Du knuffar ut mig. Idag är jag glad. Idag är jag glad för att jag har joinat en person i mitt crew. Idag är en bra dag. Idag är en riktigt bra dag. Kanske lite sjuk fortfarande. Curveboost! Inte in i målet. Man ska inte hoppa på hoppet där. Nej, då blir det inte så bra. Kommer han bli DNF? Ja, det kommer han. Ja! Får jag link? Fårjoling i videon. Det har typ aldrig hänt. Vi har raceat många gånger som inte är i en video. Och då har det... Okej, okay. Då har det... Nice! Ja, ah, sluta nu, du har typ... Spillmaster är full. Jag är full. Klick, klick. Alltså,
Mitt i en video, spillmeister, please. Okej, förlåt, förlåt. Förlåt video, förlåt video, förlåt alla tittare. Oj, han har disconnectat. Nej, jag mig själv har disconnectat. Borde inte vi typ bara typ göra bara... Idag är en dålig dag. Idag är en riktig bra dag. Brudag. Vin är brud. Idag är en riktigt bra payday. Payday? Du vet att det är ett spel. Ja, jag vet att det är ett spel. Vet, ett spel där man ska råna banker. Ja, man har clownmasker. Oj, oj. Oj, oj. Oh, that's weird. Ja, shit. Oh, that's weird that we are. Lägger det för dig också? Nej. You know the rules, and so do I. Frame droppar. Drop top. Smoking and cooking. Nej, vänta, du får inte copyright strike på det där, va? Kan, nej, frame det får jag inte. Drop top. Smoking and cooking the hap. Nej, alltså jag får inte copyright strike för att vi sjunger, men det är roligt att säga det. För vi sjunger så bra. Oh, du får inte det. Nej, inte när vi sjunger, men fast vi ska fortfarande inte göra reklam för låtar. Don't say something, but say something about the Discord server. Something I'm giving up on you. Okej. Lyssna här. Lyssna riktigt noga. Nu kommer hans tal här. Lyssna riktigt noga. Har du hört server förut? Det är så här, det låter ascoolt, eller hur? Tänk er också att ni får snacka med Walter! Och jag förstörde mig själv där. Ja, alltså snacka med oss. Alltså, oh my god! Joina Discord-servern. Crazy Frax Discord-server. Joina Walters. Jag gör något, så kan ni få snacka med mig, alltså med mig. Alltså du har inte varit med i så himla många videos. Jag har varit i så många videos, ja. Du har inte varit i så många videos. Ja, men och så förstör du för mig. Tryck bara på R, håll inne R. Ja, håll inne R är det. Varför lägger mitt spel som ett bajskorv? För de, alla vet ju hur mycket de laggar. Åh, det ligger moneybag där, tar den. Jag tog den. Va? Det där är ingen moneybag. Jo, det var en moneybag. Det där var en Ikea-vagn. Jag fick 20 000. Det där var en Ikea-vagn. Det var en Ikea-bag. Jag körde på den. Ikea matballs! Matballs. Oj, det I love to eat my meatballs. My, oh nej. Okej, nu. My meatballs, I love every day. Jag är fortfarande lite så här förkyld, men. Ja, jag har ont i halsen då. Jag kan inte träna. Det är rip. Walter smittar. Hallå, akta er, Walter smittar genom YouTube-videos och micken. Jag är en otursspringare. Det är jag faktiskt i spel. Ja, det säger... du går runt och skjuter ner alla. Nej, men alltså så fort. Kommer det bli DNS när jag ska... Nej, jag var några sekunder bakom mig. I will never be DNF. Nu kör vi drönare. Drönare. Krönkika. Panikkörf. Gud, vad trevligt. Gå och prenumerera på Spillmajs. Du har ingen kanal. Fyra stycken. Oh yeah baby. Axel? Ja. Är det du som väljer nu? Vadå? Har du votat? Ja. Är det du som har votat? Vad har du votat? Drönare. Okej, jag såg inte det. Nej, men det stod att alla var 000. Ja, det får mig med. Men det var bara så blev det, nej. What? Okej. Du måste vota om igen. Det kommer till person. Varför gillar alla så det här? Det suger. Nej, det här är faktiskt kul.
Go-kart är roligt. Jag vet, de kanske har spelat spelet länge sedan. Och det här är ju en ny uppdatering, go-kart. Så kanske de ville spela go-kart. För de kanske är nu en person i AFK. Det är ju bra för oss. Då får han inga pengar. Jo, det får han. Bara för att delta får man ju typ 2000. Nej. Nej. Inte? Nej, för jag kom in på drönrace och blev inte DNF. Jag deltog, jag fick noll experience, noll pengar. Ah, är det det racet? Okej, det som vi körde förut. Varför laggar mitt spel? Varför gör det? Har du dålig... What? Du kraschar nästan mitt spel. Ja, det gjorde mitt med. För att det kraschade? Va? Kraschade ditt? Nej, men det är så här frös till. Ja, exakt. Men det gjorde det inte för dem. Hackar de oss i reset? Hackar de oss på riktigt? Förresten så disconnecta AFK-snubben. Nej, jag hade ju varvat honom dubbelt. Jag är sämst, jag kommer inte klara det här. Jag är skitlångt bak. Kommer Walter Valle få bli DNF? Det får ni se i nästa video. Nej, vad ska... Okay. Han bara krockar rakt in i mig. Vilken trevlig typ. Ja. Jag ska ta hem segern. Spelmaster blev två! Nu kör vi Tale of Toothbridgex. You know the rules and how to fight. Oj, vad okej. Alltså jag, den nya Storms-filmen kollade jag på igår. Det var så jäkla bra. Ja, don't marknadsföra something. Don't spoilers. Nej, jag ska inte spoila. För de som inte har sett den. Har du sett den? Ja, eller hur, den är asbra. Ja, men för de som inte har sett den så ska vi ju inte spoila något. Ja, ni måste inte om ni inte gillar Star Wars. Men den är ju bra. Jag körde helt fel här. Ja, det är den här banan som är så himla lång. Ja, och man alltid åker fel på den. Det här är point to point förresten. Curve boost. Han kom före mig genom att jag curve boostade. Vet du vad jag ser? Du curve boostar och slipstreama på honom i luften. Vad är det? Alltså slipstreama är ju när den som ligger etta blir lite långsammare. För att den som ligger tvåa och trea och fyra ska kunna komma i fatt. Ja. Det är så i alla racespel. Så du slipstreamar på honom. Han tryckte inte på R. Vilket noob. Så du slipstreamar på honom. Vad nice. Mm. Men han kom före mig genom att jag curve boosta. Och han curve boostade inte. Undrar om man kan köra first person när man springer runt med vapen också. Det kan man säkert. Ja. Det har jag aldrig testat. Ja, snart. Ja, det här får bli det sista racet. Ja, jag tror det. Oj, sorry. Oj, jag råkar köpa på folk. Jag måste ställa mitt rum. Jag måste bygga ett nytt bord. Jag ska bygga en bil. Jag ska bygga en tunga. Så klippa tung, klippa ör. Jag ska kalsma honom. Jag ska ta han. Du Den som vet, den vet. Ja. Det är säkert många ungdomar som vet. Habila Fuse. Fast är det ungdomar som kollar på de här videorna då? Ja, det är ju unga personer som kollar på mina videos. Det är därför jag unga spelar 18-årsspel. Unga domare. Japp. Han kanske också, lol. Just det, ni kanske har sett det, mina kära tittare, att jag har bytt kläder. Jag har en kostym nu. För på spelet eller i verkligheten? Inte i verkligheten.
Förresten, om ni har lagt märke till det så hänger jag så ja just det, jag stängde dörr. Du borde ha det i verkligheten när vi gör en massa video. Du, jag har faktiskt min frack i bakgrunden bakom dörren där, så. Hallå, jag kom på en smart idé, vi kan göra det. Vi kan göra en maffiavideo i verkligheten. Ja, och då kan jag också ta på mig min kostym, så kan vi göra en video. Ja, jag tar på mig min frack. Men jag har inte facecam, så det är ganska onödigt, men ändå. Mm. Vi borde typ gå runt med kostymer på stan och bara säga tjena till alla. Så får vi se dess reaktion. Vad du säger, Chicano? Va? Säga Chicano? Nej, tjena. Så går vi runt med vår B, du vet, med vår jumper och bara trycker på tomt. Ja. You know the rules and so do I. Never gonna let you. Jag gillar inte när det är trafik i race och så missar jag checkpointen säkert. Nej, det gjorde jag inte. Jag gjorde också, jag var fokuserad på jättemycket på något. Vänta, annat. Jag är etta! Ja, för jag failar. Kommer Valle få vinna det här? Det är ju typ dubbelt så mycket kvar. Jag kommer komma trea. Kommer du? Jag kommer komma trea, för jag är så dålig på att köra. Subabunk. Chewbacca. Du ska slipstreama. Ja, slipstreama på mig. Nej, gör inte det, då blir jag ledsen. Curb boost! Thank you. Curb boost. Det här hoppet du failar på så himla mycket. Det är det här hoppet. Please. Thank you! Curb boost. Kom igen, kom före då för helvete. Helvete. Okej. Okay. What, det är bara röda bilar på den här vägen. What? Det är ingen slipstream i det här spelet. Jo. I alla race så är det det, tror jag. Det är i alla fall så i GTA i The Crew. Oh, men är det här GTA? Är det här The Crew? Nej. Nej, det är inte Need for Speed heller. Eller Forza. De har också slipstream. Så det borde finnas i det här. Nej. Nej. Kanske inte, men Curb Boost finns i alla spel. Jag fattar inte vad jag Curb Boost som är så bra. Varför blir man snabbare av det? För att motståndet minskas. När man krockar, när man hoppar in eller va? Nej, när du står rakt upp med motorcykeln eller bilen. Så minskas motstånd, jag fattar fan noll. Ja. Läs biologi. Nej, det är inte ens biologi så att... Nej, jag fattar bara, what? Bra där, Walter! Tack så mycket, jag tappar lite där. Curboos! Alltså tur är så reachar inte jag just nu, så... Vänta lite, är du den röda killen? Jag är en röd kille. Nej, den röda killen är långt bak, han är noob. Ja. Åh, jävlar. Precis som en annan person här. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej! Det kändes på riktigt som att jag slipstreamade där. Men sen så tappar du upp dig i berg. Ja, men man ser ju inte vad grejerna är. Det är precis som i GTA när man ska köra med trafik. Alltså nej, du driver. Och så... tappar du dig, så tappar du farten. Oh shit! Fan. Alltså jag kör på minsta lilla grej. Du bara ser en sak, jag ska åka in i den. Lol. Jävlar vad det laggar. Ja, det gör det faktiskt. Förlåt för er som kollar i videon. Nej, sluta, säg inte så. Förlåt för er som kollar på videon. Men det är bajs. Det laggar bajs. Ja. Walter. Mm.
Eller hur ska vi spela? Det här är ju typ som GTA fast alla bra saker har försvunnit, typ så här races och sånt med bilar och sånt och snygga bilar här saker. Ja, det här är typ som GTA version 0,1 beta. Ja, exakt. Det suger faktiskt. Fast det här är faktiskt väldigt roligt spel. Det är nice fast liksom du vet alla så här mammor säger så här, du får inte ha GTA för där går man inte skjuta vanliga personer liksom. Och man kan göra vad man vill. Det är i princip det man kan göra här också. Mm. Bara att man inte kan så här racea och typ skjuta ner snipers som ska skjuta ner dig när du sitter i en bil typ. Det heter counter snipers. Ja, counter snipers. Nu är du långt framför mig. Ja, kanske för att jag är stylish. Nej, du är sämst. Tyst. Jag kommer säkert vinna. Gud, vad det laggar! Gud, vad det laggar. Vad är det som det händer? Lag. För mig det laggar, just jag, nu vet jag om det laggar. Oh, whatever, baby! Nu ska se vad den rada killen är. Shit, vad långt bort han är. Walter, jag ska slipstreama dig. Du får inte slipstreama på mig. Du ska slipstreama på dig. Du får inte. Jo, det får jag. Mamma sa att du inte får. Jävlar, vad händer där? Nu laggar inte mer för mig. Inte för mig eller? Nu har jag typ 20 fps. Du har typ 20 fps, ni laggar inte. Nej, jag kanske har typ 60. Oh. 460 fps, det hade varit någonting, ja. Det har den nyaste datorn. Nej. 1000 fps kan man ha i Minecraft. Oh my god. Med en riktigt bra dator. Ja, fast då kommer det inte bli lagga för att det är så bra. Det kan inte lagga för att det är bra. Jo, det kan det. Det kan det lagga. Det kan lagga. Nej, men det har varit ett långt race. Ja, det är nice. Det är nice för tittarna, för de gillar visst race. Har jag märkt. Ni gillar visst race! Ja, det också. Men nu är jag lugn, jag gillar inte. Nej, Walter, vi vill ha Tyler 1 till fram. Och där lagar det. Bollon. Plommon. Ni hörde honom först. Aj. Ni hörde honom först på Saltvalter-kanalen. Och om ni vill höra mer av honom, gå in på Saltvalter. Va? Vänta, gå in på Discord. Alltså, ni kan ju höra mig liksom så här. Nu har vi det här. Malt. Men ni kan höra honom säga just ditt namn. Live. Ni kan höra. Prata live. Med er. Ja. Det var joina Discord-servern som finns i länk i beskrivningen. Ja. Tror jag. Det är det. Ja, där finns länk i beskrivningen. Ja, i varje video. Eller så går ni in på Discord. Så söker ni på en server. Så söker ni på Saltervalter. Så joinar ni. Och så kan ni snacka med oss. För det vill ni väl. Jag har bara 200 prenumeranter, Axel. Det är inte så stor grej. Fast det är väldigt... Jag är jättetacksam att jag har det. För det är nice. 200 prenumeranter är jättemycket. Det är det för faktiskt. Om du tänker efter. Du driver. Det är det faktiskt. Jag försökte hoppa på bil så såhär dog jag. Åh nej, jag kommer till DNF. Bara... Du är trea! Hur är du trea? iPhone 9 plus kör du mot. Du kör mot din iPhone. Nej, jag är inte trea. Är du inte? Nej, jag kommer inte i mål. Du kommer bli det igen. 4, 3, 2, 1. Nej! Nej! Oh, ja, iPhone 9 plus blev DNF. Oh ja, tack för den sköna klunten, tumme upp, prenumerera, så ses vi nästa video. Ha det gött, joina Discord-servern om ni vill. Ha det gött, hejdå.